Och här har vi den svarta Lilian Landini. Mörk brun lila kan man egentligen säga att den är. Den har jag visat för, men den tror jag att visa igen. Bakom den där så finns den här mörka borstnejlikan. Onyx eller sod är det som jag har. Den här Landini, den är asiatisk. Så den är mycket, mycket tåligare än orientaliska. Inga problem att odla den här. Men när man planterar lilja kan man gärna ge dem en näve grus runt löken i varje fall. Enda hotet för liljor är egentligen att det blir för blött på hösten och vintern. Och det är de orientaliska som har svårast att tåla det. Asiatiska, de kan nog tåla det allra bästa.